Hej, det är jag som är Jan-Olof Karlsson, mera känd som Lollo i Rimforsa. Född och uppvuxen i kommun, skolgången i Rimforsa. Efter avslutad skolgång började jag min karriär till sjöss och höll på med det till 1979. Med bortsett från då några år i Härnösand på Sjöbefälsskola. Från 1979 till 82 jobbade jag på Sjöfartsverket med sjösäkerhetsfrågor. Och där kände jag att det är nog dags att hitta på något annat att göra. Och då skaffade jag inventarier och startade Rimaster som är var ett mekaniskt företag från början. Vi gjorde verktygsvagnar, vi gjorde industrisopmaskiner och lite allt möjligt. Så småningom kom elektroniken in i bilden och företaget växte. Min lillebror Pelle kom in i bilden också. Och han tog över det i slutet på 1900-talet. Då jag övergick till ett bolag, startade ett bolag som heter Tapeman där vi höll på med videokopiering. Och där är, så ungefär ser det ut, mitt liv.